Jag har bjudit in en person som vi har försökt få hit väldigt länge. och jag är är så nyfiken på henne. Därför att hon är, Redan sedan hon var 17 år en fullfjädrad jag ska säga, kreatör regissör och Nu har hon dessutom, inte så många år senare, gjort sin egna första långfilm. Hej, välkommen hit! Hej, tack så mycket. Nikeisha Andersson, som, eh, du har liksom blivit kallad underbarn för att du var så <laughs> tidig. Men, men du har en enorm drivkraft eh, som nästan känns som den tar sin början mot en ganska tuff uppväxt. Ja. Det är där du tar ditt avstamp. Ja, men det är väl lite som man fick väl, eh, som Håkan Hellström sa, man måste dö några gånger för att kunna leva. Och det har varit... Man har väl gjort några gånger ja. på vägen. Men, men jag är tacksam över att jag har lärt mig väldigt mycket i livet. Har jag, och, och kunna ha fått den medvetenheten om mig själv och vart man kan ta sig i livet i en sån mm. ung ålder. Alla som tittar nu ska snart få veta hur allting började. men Vi kan väl gå lite längre fram och visa på vilka som du har jobbat med och som gärna vill jobba med dig. Titta här. Ja, det var Sara Larsson på slutet. Men det är så roligt när du ser det här så säger jag, jag fattar inte själv. Nej, ibland så alltså, tänker man så här på vissa videor som man har gjort så bara, det, den där gjorde jag. Ja. Vad är det du har gjort kanske många undrar? Äh, när vi tittar på artisterna. Vad har din del i det här varit? Då har jag regisserat och skapat mm. idéerna som sen vi har visualiserat. Ja. Så jag skriver mycket själv. Mm. Och det är bilderna och hur det ska presenteras. Exakt, och sen så har jag ju ett team då som skapar min vision till verklighet. I princip. Och, och det som är spännande är att börja med FR-kuppen. Ja. Du visste inte ens vad det var. Nej. Det är en väldigt rolig historia, du måste bara kortra den. Nej, men jag fick ju ett sms- på fredag kväll om att jobba med Erik Sade. Och Jag, bara, ah, han har jag aldrig att liksom. han verkar skön. Och, eh, sen så var det liksom en förkortning, och jag är väldigt jag är väldigt dålig väldigt på namn. Eh, Malou vet jag ju, mm. eh, eh, så var de så, ah, men är du säker på att du vill göra det? Vi återkommer verkligen med budgeten liksom. Och jag bara, ja. Och så bara, men du måste filma det här på söndag. För det ska vara i sändning på torsdag. Och du visste inte vad det handlade om? Nej. Och sen så sa de att det var officiella låten för... Eh, EM-låten för damfotbollen. Och då... Och sen så filmade vi på tisdag och måndag Och den sändes på torsdag morgon. <laughs> så det var... Och du trodde det var fel på nollorna? Ja, jag var 20 eller 19... Mm. Ja, hur fem. gammal är du nu? Man... Nu är 25. Oh, jag precis 25 ja. du, eh, det finns ju så mycket mer att prata om, och inte minst hur allting började. Men jag tänkte- Nu är du aktuell med en långfilm. Musik är ju så viktigt för dig. Det är ju mycket av din inspiration. Eh, vi ska lyssna live här nu. Mm på ledmotivet kan man säga va, i filmen, exakt, exakt. och också eh, filmens namn är också titeln på låten. Precis. Mm. Ett paraknas, du får Förklara vad det betyder. kanske först. Pengaproblem. Ja, utan pengar, pengar <laughs> Men Vilka är dina kompisar? du får presentera? Joe eh, Truly är han som har skrivit låten och text och melodi med Iman som även skrev mm. Sara Larssons Lush life. Eh, och Han har sex låtar i filmen. Så att, eh, Mm. Ja. Kul. Och det är ju så att om man lyssnade noga på noga texten så handlar det om pengar och framförallt, vad gör man om man inte har pengar. Och Det är också vad filmen handlar om. Exakt. Och att Det är så viktigt att liksom få de här symbolerna så att man kan klä sig och bete sig som om man hade pengar. Exakt. Det där har du funderat över? Ja, för att jag är liksom inte född i en high class-livsstil. Jag tror att liksom varför jag valde att portrera den på det sättet som jag har porträtterat den, är för att jag tror inte på att idioti är baserat på biologi. Vart du kommer ifrån eller vart du är bosatt. Överhuvudtaget. Jag tror att det är psykologi. Och Jag ville skapa en film som reflekterar över det. Och mm. hoppas, förhoppningsvis- så kan människor tänka om lite? För du växte ju själv upp i en förort utanför Stockholm. Exakt. Du har också fått känna på hur det är att vara mobbad för att man inte ser ut som blonda svenskar. Det var ganska tufft. Ja, alltså, för mig var det mer tufft av att, liksom, att vara medveten om att en människa ville såra mig mm. på, grund av, på ett visst sätt som jag ser ut. Men jag har aldrig riktigt reflekterat över att, jag, att min far är född nära ekvatorn och jag mm. har ett annat pigment än alla andra, det har aldrig, liksom, det har aldrig slagit mig. Någonsin. Utan någonsin. Jag har mest blivit sårad för att vissa människor direkt vill såra någon. Utan att veta ens vem du är? eller exakt, känna dig. Exakt. Det. och det, det är väl det som fick mig må dåligt när jag var liten. Mm. Eh, inte liksom i, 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 i kategoriseringen vissa mm. människor gör. Mm. Och, och Det är klart, det där delar du med jättemånga som har gått igenom det. Där. Det skapar ju verkligen är säger många. Mm. Som. Men du har använt dina ärr och dina <laughs> erfarenheter. för Du har också reflekterat runt omkring i förorten, vad du ser. Exakt. Menar du att, att alla kan skapa sig ett liv? Ja, jag tror verkligen på det. För att jag, min teori är lite att... Vi föds i en värld som, där vi föds i distanser. Att det är liksom, Allt är under en viss, viss tidslinje. Att det, Du behöver liksom göra det här för att uppnå det här. Den här Ferrari är så här långt bort och du måste jobba så här mycket och du måste ha så här mycket pengar. Och Och det kommer ta så lång tid. Och jag har liksom... Eh, med tanke på att jag inte hade så många vänner när jag var mindre så var jag väldigt mycket själv och tänkte och studerade mycket människor. Det är väl också därför jag blev regissör. Mm. Men liksom släppte den här distansen. Och var så här, men om den här människan här borta kan göra det, så kan väl jag också göra det? Mm. och läste väldigt mycket självbiografier om framgångsrika människor inom mitt område och andra områden. också liksom men Vad har de gjort? och De har ju bara bestämt sig, i princip. för att Många av dem har haft samma förutsättningar som jag, om inte värre. Uh, Vad hade du för förebilder? Typ? Uh, uh, Drew Barrymore, Angelina Jolie, som ändå är liksom inom filmområdet. Uh, Och sen också... Liksom bara, men allt från människor som har liksom startat kända hemsidor mm. eller bara kolla Facebook, till exempel. Uh, så det, det är liksom Någon som verkligen har tagit det steget för att bara släppa distansen Och Dem har du fokuserat på och tänkt kan de så kan jag. Ja men exakt. Men exakt Du blev ju liksom upptäckt lite grann, för du var ute och filmade. Ja eh, och jo, Från allra första början, var det inte så? Mm. Ja, exakt. Flashmobben ja. på Sergels torg. Ja, och exakt. då var det någon som såg det här. Ja, eh, det var Sony Music då som eh, såg klippet. Mm. Och eh, då fick jag komma in och göra lite testarbeten. och Sen så sa jag... Att, för då bodde jag själv. Eh, och då sa jag att jag har räkningar att betala också, i den åldern jag är i. Och, eh, sen någon månad efter så eh, kontaktade de mig och frågade om jag ville komma in på ett mm. möte. Så, så, började så började det. Ja. Men sen har du också förstått att ta kontrollen över det du håller på med. En av de personer som du kontaktade var Jonas Åkerlund. Ja, inte många som kommer ända fram till honom. Och, men han hade fått upp ögonen för vad du gjorde. Han är en slags mentor, va? Ja, exakt. Han har, mm. han har varit ett äh, jättestort support äh, nu inför långfilmen. Och jag är sjukt tacksam. Jag har fått mer... Liksom pepp än vad jag någonsin skulle kunna tänka mig från en, en, liksom en utav mina förebilder mm. i princip. Och, och en utav de mest trevligaste och snällaste människorna jag har träffat. Och världsberömd i sin ja, fangar det får vi ju inte glömma. Nej, det är en ljuset. <laughs> du har ju en siktat en in dig på dem som, som är dina förebilder. De är ju också världsstjärnor. Och det är ju det där som du har som man önskar att många som sitter fast i någon slags... eller upplever att de sitter fast i förorterna skulle mm. ha? Att man siktar in sig på det där ska jag också göra. Mm. Jag tror det är viktigt att, att tänka för nu händer det så mycket inom sociala medier och världen. och liksom, Man ser jätteunga människor eh, liksom, blåa upp och bli framgångsrika. Och då är det så- svårt för den större massan, mm. för vi är inte så många. och mm. och då blir det så svårt och Därför är det viktigt att man verkligen uppmanar och när man, de yngre att liksom här, men det går. Det mm. behöver inte vara distanser. Mm. Och, för det är så, jag har träffat så sjukt många som har varit så duktiga på massa saker men som inte vet vad de vill göra. Och jag tror att Det är en sak som man borde fokusera på i samhället. och verkligen så här, Stötta och supporta. Men vill du bli fotbollsproffs som Zlatan, kör! Liksom. Mm. Uh, och Jag tror att det är viktigt att, att verkligen få andra människor att tro på sig själva. för mm. att jag, uh, det, är inte, det är inte många som jag träffar som faktiskt gör det. Uh. Uh. Du, de här tjejerna som vi ska titta på, ett klipp ur din film, huvudrollsinnehavarna uh, som då uh, vet att pengar ger inträdesbiljetten till olika saker. Uh. Och har man inga pengar då får man sno uh. kläder till exempel, uh. så att man kan klä sig som man vill. Mm. Du får berätta mer sen. Vi tittar ja. först. 65 lax! Vad fuck har du gjort? Jag känner mig bara så jävla stressad. Ey, vi löser det. Jag lovar, vi löser det tillsammans. Okej? Okay? Är du säker på att det här fungerar? Alltså jag pallar inte leva fattig för resten av mitt liv. Alltså. Kolla på de här fucking svennarna på Stureplan. Vet du hur mycket fucking fara de bränner, eller? Alltså folk bränner 15 lax på en fucking kväll, alltså. Av julafton! Alltså, middag han kommer döda dig om vi inte fixar det här. Lyssna, alltså, det är vi mot alla. Det är bara att kriga. Fuck allt annat. Sara, var försiktig. Ja, de lever farligt, kan man säga, de här tjejerna. <laughs> För de rör sig verkligen i det här mm. kriminella gränslandet. Och Det har jag varit med om många gånger här helt nyligen. Där Folk säger att man kommer inte ur det här, man vill ju ha de här grejerna. Man vill ju leva det här livet. Hur ska man göra det annars? Ja, men Det är ju det jag tidigare sa. Det är ju, jag tror att det handlar också mycket om självförtroende och, och verkligen tro på det och tänka positivt, för att like attracts like. Och det är som att du slår i armbågen och börjar svära, och så förstörs hela dagen. Eller att du missar en buss, men du ska ju ändå till den destinationen. så Du behöver inte tänka på tiden, för du måste ändå ta den bussen. och Det är lite det, eh, om man tar det på ett enkelt perspektiv. Mm. Bara liksom. Men det finns ingenting att klaga på, egentligen för att du måste ta det dit. på ett mm. eller annat sätt och Då får man hitta vägar. och jag tror att I dagens samhälle... Är ju mycket, mycket enklare att få tag i människor än vad det var liksom, på, liksom var för 20 år sedan. Mm. Då fanns det ju liksom inte internet. och Nu kan man liksom verkligen nu finns det mer möjligheter och absolut större konkurrens men det är ju dig själv som du har att tänka på. Det är Du som är kapitalet. Nej, men Exakt. Du är ju kapten över din egen båt. Du är liksom den som ska ta någonstans. Du... Och Nu är du en förebild som många kommer att titta på och, och försöka ta efter. Eh, vad är nästa projekt som du siktar på? För Du går ju hela tiden ja, vidare. Jo, nej men, eh, Jag håller på att skriva en liten bok. Gör du? Ja, ja. Det kanske blir som en slags handbok för de som vill. Ja, men, är det om dig och ditt liv? Jag kan inte säga. Nej, eh, man misstänker ju att men det jag är. håller på med en dokumentär Mm. Eh, faktiskt som vi har fått support av en kvinna, en väldigt cool kvinna som mm. heter Salka. och vart eh, varit det dokumenterat i Las Vegas. Eh, så det det är det som... Du verkar hemlighetsfull, men man anar att Jag de vet, följer dig mycket i spåren. Ja, den, är väldigt, den, är väldigt, den riktar sig till väldigt mycket yngre tjejer. Och, mm. eh, det handlar om en strippa. Som är 24 år och har farit väldigt illa på grund av den här pengagirigheten. Mm. Men är ändå väldigt skarp i sitt sinne och har väldigt mycket att säga om, om hennes yrke. Mm. Som Man glorifierar, men samtidigt objektifierar. Det... Du, då måste du komma tillbaka. Hon har varit i husarrest nu. Så okay. det det gick ju lite illa där. Ja, får se om Hon kanske släpps ut. så får du ta med henne. Men du du, Välkommen tillbaka. Vi håller ögonen på dig. Det är jättespännande att följa Tack din resa. Tack, Tack för så. att du kom. Tack.